De hade man till och med fått av en ovän. Gav du mig precis fel mått till vattnet? Nej, jag ångrade mig. Jag vill inte att det ska finnas någonting att skylla på. Nej, okej. Men en blockläck hybrid ut bland tallarna och du säger själv den är död. Ja. Hur mycket sanning ligger i det? Alltså det är så mycket sanning i det, Johan. Alltså jag är så... Ja, men detta är Belfry Hall 10 i skärgårdsformat. Ja, verkligen. Men vi, det här, vi går väl för det, va? Det finns inget annat. Finns inget annat. Nej, men oj, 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 oj. Snyggt! Fick nästan lite puls. Ja, visst, det var ju pulsläge på den.